Det började en dag när jag kom hem från jobbet. Nyckeln ville inte passa i låset. Och när jag kände på handtaget var dörren öppen. Inte likt mig att glömma någonting sånt. När jag kom in hade hela min lägenhet ändrat karaktär. Den var spegelvänd. Och där fanns en massa saker som inte var mina. Han sa att han hette Tord. Han hade just flyttat in. Jag heter också Tord, sa jag. Namnet passar. Ja, det gör väl det. Kom gärna och hälsa på igen, sa Tord. Och jag tackade för inbjudan.